Men bara 4 minuter senare så reducerar Halmstad. Djurgården har haft frispark, en snabb kontring. Brassen, Anselmo är distinkt i avslutet. Wahlström kommer ut, men Brassen tittar upp och gör sitt första mål för säsongen för Halmstad BK. Passningen, den står Andreas Johansson för. Och det är en lysande kontring. Här ser vi hur han bara flyter ifrån Lance Davis. Anselmo kan bli en intressant spelare för Halmstad den här säsongen. Vi har 2-1 på Stockholms stadion i den 75.